du är medveten om att du har ögonen på dig. De två sakerna kolliderar ju lite. Ja, och det här är ju en av de sakerna. Alltså allmänt rättsmedvetande som är totalt fördummande såklart över övergrepp på barn. Och så ska det vara, det är ingen snack om den saken. Men också rättsstatens principer. Kan man få förlåtelse? Kan man få försoning? Och vad din fråga implicerar här, det är ju att om man är politiker så ska du vara helt fri från kantstötthet. Du ska vara hel och ren och du ska må bra. Och du ska framför allt inte umgås med människor som kan ha ett kriminellt förflutet eller som kan ha andra typer av problem. Men förlåt, det har väl inte att göra med så mycket att du är politiker som jag. Alltså, frågan är väl mer varför ligger man med någon som har legat med barn? Alltså... Förlåt, men det kommer ju från två olika